Okay. Det är bara att man får fel referensramar med så här 720. Det är som att man skulle ha typ en Koenigsegg och bara, ja, tyvärr är den inte så snabb när den är turbo. Men, det är mycket bang for the buck. Ja, ja, alltså, vi ska kanske köra mot FNCS också. Vi ska se vad det finns för bilar. Vad finns det för någon? Vi ska ta GTR. Någon av GTR-bilarna kanske. Vi snackar med Micke. Nice car. Du får ladda mer. Han får ladda batteriet mer. GTR gick sönder. Ja, men den är inte i banan va, eller? Nej. Ja, Petru. Peter, vad är det för topp? 314? 314? 321. 321? 321. Probably like 200 kilometers per hour on GPS. Så här kan du göra mycket medan de väntar. Ja. För det är bra att ha material. Är det lugnt med batteriet eller?